Hej och välkomna till Tillberga-podden. Jag heter Johan och med mig har jag vem? Mitt namn är Simon Mellberg och det är vi som jobbar på Tillberga fritidsgård och klubb. Precis. Och sen kan vi tillägga också att förutom du och jag så jobbar ju även Maria här som är vår samordnare och eh, Sandra som är mammaledig för tillfället. Och eh, Simon, du gör ju typ dina sista dagar här. För du har ju vikarierat för eh, Sandra som vårt mammaledig. Ja, jag har vikarierat för Sandra sedan 4 oktober om jag inte misstar mig. och... Ehm... Det är så att jag av någon anledning fick för mig att ja, men jag ska gå och bli journalist i tanken. Så jag gör, jag gör mina sista dagar här och till augusti så tackar jag för mig. Men jag kan lika gärna hjälpa till att starta upp den här podden. Vilket du har gjort. Ja. Yeah. Och det gillar vi. Det, ja, det, det har varit kul det här avsnittet som vi har gjort i alla fall. Får se, om vi, får se om vi kanske hinner med mer. Precis, vi hoppas på att försöka hinna med någon till i alla fall innan vi går på semester. Det hade varit kul. Mm. Det hade varit kul. Men nu innan vi kickar igång det här första avsnittet så kanske vi ska så här Vad är Tillberga podden då och, och hur, hur har vi tänkt med den här podden? Eh, vi tänkte ju lite att det här ska ju vara en podd som riktar sig först och främst till Tillbergaborna Alltså alla som bor här i Tillberga Att den ska ha en, vad ska man säga, en lokal förankring liksom Ja men lokal radio, lite, lite så här efter efterinspelat men annars lokal radio typ Precis. Och eh, Tillberga Grannskapsservice, navet som håller ihop eh, Tillbergaborna. Kan vi, kan vi säga någonting om eh, Grannskapsservice Simon? Ja, för jag är inne och kikar lite på TGS hemsida. Eh, Tillberga.com för er som undrar. Och jag tycker det är så fint upplagt för nyckelordet som man skulle kunna beskriva TGS, grannskapsservice med. Mm. Eller frasen kanske man kan säga, det är ju att alla bo ska uppleva det goda grannskapet. Mm. Tycker jag är väldigt fint sagt. För det är ju precis, precis vad man försöker göra här på TGS. Mm. Med alla dess verksamheter som man styr här omkring. Precis, sen behöver inte vi gå in i djupet på alla de verksamheterna nu, men det kommer säkert att komma med tidens gång ja, ju mer intervjuer vi gör. Precis, och det är lite så vi har tänkt att eh, vi vill ju rikta oss till eh, den här podden då, till, eh, till eh, människorna här i Tillberga. Och tanken är ju att vi vill försöka få med så många aktörer som möjligt här från Tillberga som kan komma och gästa vår podd helt enkelt och som också kan göra reklam för sig och som samtidigt också kan ge en bredare bild av Tillberg och vad som finns att göra här omkring. Precis, så ni som lyssnar kommer få lite mer koll helt enkelt. Då när vi satt och klurade lite på den här idén också med podden så insåg vi rätt fort att vi behöver inte ha någon speciell nisch på, på podden heller utan det blir ju mer att lokal förankrat. Ja men någonting som alla kan känna att ja men. Jag har sett den här personen på badet, jag har sett den här personen nere på IP. Det, det, här, det här är folk som snackar om var jag kommer ifrån, det här är saker som jag kan känna mig igen vid. Och så kan man också få lära känna personer som man kanske aldrig hade fått chansen att snacka med annars. Före. Ja, vardagen är ju ganska stressig för många. Precis. Eh, ja, men var det nog mer där som du fastnade för på, på hemsidan, Simon? Ja, det, det här visste inte jag ens när jag tittade på Tillväg Det är att det är en medborgarstyrd samhällsservice sedan 1993. Jag hade ingen aning om att det fanns så länge. Ja, det, det är snart 30-årsjubileum. Det är väldigt nära det nu. Det sen också eh, verksamhetsidén för TGS är att verksamheten ja, men det ska genomsyras av gemenskap, delaktighet, trygghet och kvalitet framför allt. Mm. Här snackar vi stadsdelsutveckling. Verkligen, på hög nivå. Verkligen. Och det är ju det som jag tycker är så kul med TGS också, för TGS gör ju så mycket kul grejer för folket här i Tillberga. Väldigt mycket. Och det hoppas vi också att vi kan få möjlighet att lyfta fram i podden. Ja. Mer. Men du, ska vi presentera vår första gäst? Det tycker jag väl. Och vill du... Kör den lilla presentationen. Vem är det vi har, har som första gäst? Det, vi tänkte ju att vi börjar lite lokalt. Vi tänkte att vi börjar med de som vi jobbar med just det här Tillberga, ja men bad och sp badhus, sporthall och även fritidsgården också. Så vi tänker att vi börjar. inhouse. helt vi, enkelt. Ja, vi börjar inhouse Men vi har alltså valt att göra en intervju med badvakten här på Tillbergas badhus, eller en av dem i alla fall, Linus Cool. Linus Cool, och med det sagt så hoppar vi in i första avsnittet av Tillberga-podden och säger trevlig lyssning! Yeah. Okej, okay. välkomna till premiäravsnittet av Tillberga-podden. Jag är Johan och vid min sida har jag vem? Det är alltså Simon Mälberg, egenhög egen person om man får vara sån, om man får ha så pass mycket pannben att säga det. Det får man. Och vi sitter ju då alltså här med, kan det vara Tillbergas stiligaste man kanske? Eh, ja, det är nog en av dem, helt klart Linus Cool sitter här med oss här i studion idag Ja det, det stämmer bra, kul att vara här! <laughs> kul att du kom och var första gästen i podden Ja det är stort, det är stort. Hur, hur går tankarna kring någonting sånt liksom? Ja men, börjar man nära in sig på den tanken, det är ju, det är ju fan hedrande. <laughs> ja. Det är, men, väldigt kul. Och jag tycker det är väldigt roligt, roligt att ni har låtit starta upp där Alltså ni är ju unika. Ja men för det här är ju någonting som, det här är någonting som inte riktigt finns. Runt på, I alla fall på fritidsgårdsverksamhet så finns ju det här liksom inte. Vad jag vet. Nej inte vad jag vet heller så jag, ja det känns ju lite som att vi är först på bollen. Och det är kul. Så so everyone take notes. Ja, precis. Och eh, vi kanske ska hoppa på, vi har ju förberett lite frågor här och vi vill ju liksom ta reda lite på vem, vem är Linus? Ja, för hela grejen med den här podcasten som vi var inne på lite grann tidigare det är väl att vi också, vi gör ju det här för Tillberga, det blir lite, ja men så att vi får reda på personer som jobbar här omkring. så att vi får veta, ja men lite karaktärerna som finns här i bygden. Uh, och därför känner vi att ja, men vi kan ju börja på hemmaplan, vi kan ju börja med Linus som alltså jobbar här på sim sporthallen. Nu ska du få höra. Badhuset, sporthallen, vad ska man kalla den här byggnaden? Vad blir det? Sim och sporthall? Och fritidsgård och klubb. Ja. Uh, vi börjar ju in-house, så kan man säga. När man flyttade till Tillberga fick man lära sig att det är mittpunkten. Mittpunkten? Träffpunkten mm. tror jag till och med ännu bättre ord. Liksom, ja den har jag inte hört. Alla på ett eller annat sätt möts upp. Alltså det är en samlingspunkt. En där mötesplats. Där tillbörjarborna liksom träffas. Ja men för det har det väl lite alltid varit med hela, ja men att man kan slå sig ner i kafeterian och lite sådana där saker. Det, har väl, det är väl ganska logiskt egentligen att det mm. kallas för just det. Träffpunkten, mötesplatsen, vad sa du Linus? Det var något annat Samlingsplatsen, Samlingsplatsen. kanske. Samlingsplatsen, ja. ja. mittpunkten. Mittpunkten. Men vi tänkte väl egentligen Linus, att vi ska gå in på lite vad din, roll här, vad din roll är här och vem du är egentligen. Mm. Så jag tänker väl att vi börjar med den absolut lättaste frågan utav alla. Vad är din story? <laughs> Min story? <laughs> <laughs> ja men lite så här, bakgrund, vem är du, dina intressen och vad gör, att, vad gör att du hittar till just där du jobbar idag? Ja, om man börjar med jag är anställd då, som sagt som badvakt och eh, även massör eh, på Tillbergs bad. Eh, och det har varit i två och ett halvt år snart. Eh, och eh, hade tur att eh, såg en annons, och sökte en ny badvakt till, eh, de renoverade ju badet för exakt två och ett halvt år sedan. Eh, så det var verkligen inför nyöppningen av Tillbergs badet. Mm. Så det är oerhört kul att våra vägar korsades. För jag bor ju här ute som sagt och hade aldrig trott att man kunde jobba här ute på <laughs> den här lilla byn. Men det är otroligt kul att se att det faktiskt är så många egenföretagare och ja, verksamheter som faktiskt håller till här ute. Men du är från Tillberga ursprungligen eller? Nej, jag är faktiskt hit flyttad. har bott i ungefär sex år. Måste det bli. Och hur hittade du ut hit? Ja, jag och min dåvarande sambo, numera min fru, hade fått vårt första barn, bodde i en lägenhet på Gryta med balkong och vi kände direkt när hon kom att det här livet med hus och uteplats, det lockade. Sen jag vet inte riktigt om det var Tillberga eller Dingtuna var nog det som låg närmast och det kanske berodde på priserna, hur mm. priserna var då. Vi hade några bekanta i Dingtuna, bland gamla kollegor till oss som tipsade om det. Men, men där vi bodde på Gryta, det är betydligt närmare till Tillberga. Så vart det att vi åkte lite spontant. Och kikade in området eh, utan att titta på några speciella objekt. Men eh, ja. det slutade med att det kom ut ett objekt och då följde vi för det. Och sen har man liksom lärt känna bygden, mycket tack vare jobbet ska jag säga. Mm. Fått lära mig otroligt mycket om Tillbergas <laughs> egen historia, hur allt sitter ihop. Historia Vil finns. Vilka som är släkt med vilka och det är ju fascinerande hur ja. Du <laughs> bara pekar ja, på någon och bara hur är de släkt? Ja, väldigt långväga kan det vara. Men, ja, ja. Men det, för, det blir ju lite så i just sådana här små, små orter mm. att alla känner ju alla, så är det ju verkligen. Mm. Och det lägger man ju märke till här också. Så jag, jag förstår ju var det kommer ifrån. Mm. Men eh, din fråga var väl min story. Att, eh, om vi tar utbildningen så är det ungefär tio år sedan jag utbildade mig. Då, hade jag väl eh, gått ut gymnasiet ganska precis jobbade extra på ikas lager eh, men kände att det är ju inte här jag vill vara resten av livet spelade hockey eh, i division 3 vi kanske kommer in på det senare ja eh, och man kände liksom att ja, men det är väl nu man ska ta tag i de privata studierna så att säga och jag visste redan på högstadiet att jag ville hålla på med massage och valde därför en gymnasieutbildning där det ingick delvis anatomi och, men jag gick en idrottsinriktad linje på dåvarande vänströmska med hockeyprofil bland annat men i Stockholm gick jag i alla fall min utbildning som ledde till att jag blev massör Mm. och certifierad massörterapeut. Eh, och hade någon frågat mig när jag var yngre så trodde jag aldrig att jag skulle hamna på ett badhus. Men det var på Kristiansborgsbadet i Västerås som det fanns ett spa och när jag var färdigutbildad så var det via en kollega på ICA-laget som tipsade mig att söka dit för de ville specifikt ha in mer manlig personal på spat. Eh, och jag fick anställning där. Och eh, successivt började jag lära mig övriga badet, reception och simhall. Och det är den erfarenheten som har tagit mig till det här badet. Men Omfattat. Mellan när du var på det badet och till att du kom hit, mm. gjorde du någonting där emellan? Ja. Eh, totalt åtta år på ICA-lagret eh, men där var jag bara på timmanställning. den kombinerade hela tiden med eh, timmanställning på badet mm. eh, och då kunde man jobba både på Lögarengen och Krysshöntborg eh, vilket var praktiskt så man kunde öppna på ena badet mm. och åka till det andra och stänga så det var flexibelt men eh, efter några år och speciellt när man blev pappa så kände man att man behövde få en ny utmaning. Och Då blev jag faktiskt trafikövervakare eller parkeringsvakt åt Västerås stad. Mm. Så är det, det är det som men... har gått och suttit en massa gula lappar på min bil genom åren. Ja, eller hur? <laughs> I hammar. Ja, ja nej. Kanske, kanske inte. Men nej. Ja, nej, en del lappar blev det. men... Jag var aldrig ute efter att sätta lappar för att vara jävlig, utan såg någon fel då försökte man få kontakt med den och fick man inte det då, då var man ju tvungen. Ja, du gjorde ditt jobb? Ja, jag såg det som att jag fick betalt för att gå en promenad. Var du i form då, Linus? Ja, <laughs> det vart väl många steg, men jag vet inte. Pappa-tiden pappa, har ju satt sina spår. Ren, ja, rent. kan relatera till den. Ja. Men, jag men jag tänker bara på, du sa att du har jobbat här i två år lite drygt. Ja. Det, vad, för det blir ju ofta så när man känner en massa, ja men när man lär känna alla människor som jobbar i både samma kåk och sen så när man också, alla känner alla som vi var inne på. Det Har du några sådana här historier från din tid här som är liksom så här. okej okay, det, det här förväntar jag mig inte skulle hända på ett badhus liksom, har du några sådana här historier? Specifikt på Tillbergbadet menar du? Det var väl det jag ursprungligen tänkte men sen ja. hur det ser ut även andra också om du har något kul att nämna Det är ju väldigt rolig kontrast, alltså om man jämför dåvarande Lögarengen och Kristiansborg, det är ju två riktigt stora badhus med enormt långa bassänger att man och badvaktade där så var det ju liksom kanske 50-60 personer en lugn tid på dygnet och kanske uppåt 300-400 eh, som man skulle hålla koll på samtidigt. Här nu under pandemitider är det sig om åtta personer högst. Så, och när, jag tror jag räknat till att jag har bevakat 54 samtidigt i Tillbergas bassäng. Så det, det är väldigt stor skillnad på så sätt. Men eh, roliga historier finns det väl alltid. Eh, det finns eh, ja, halkolyckor som eh, man absolut inte ska skratta åt. Det är väl mer att man har bett barn att inte springa <går> flertalet <går> gånger. Och så säger kanske dens förälder åt den att du spring inte och i samma orden uttalar spring <laughs> då, då halkar de det är det där magiska ordet inte som barn ja. Ja, vadå, vad är det för någonting ja, nej men eh, det är ju på så sätt skönt att jobba här eh, att det är så mycket mindre och det är mycket lättare att säga till om det är något som inte ja, mm. <laughs> vi, vi sitter ju trots allt här vi ska ju vara glada och förskonade, jag och min kollega, att det händer ju sällan olyckor. Alltså sett till drunkning eller andra typer av olyckor. Mm. Men det tar ju inte bort, vår, vår uppgift är att förhindra att det händer någonting. Mm. Om vi säger att något ser tokigt ut. Men när det var, du sa det var max här, har det varit vad sa, 50 ungefär? Ja, men 54 tror jag. Jag tror inte det får plats så många till. Alltså då var det många. Och när du var på Löga förut, när du sa att det var flera hundra, men då kanske det är fler som jobbar också, fler badvakter. Det är lite e svårt att hålla koll på 400 i en bassäng kanske. Eller? Ni gör ju ett jättejobb, både du och kollegan. Mm. Två, tre kanske vi var sammanlagt, bara att det var jag och en till som satt liksom på vaktposten. Var, det behövdes ju alltid skrubbas <laughs> någon vägg ja. eller någon gick med skurmaskin. Men, men nej, jag kommer ihåg hur man satt. Alltså en timme på lögarengen kunde ju vara en evighet. Man satt och tittade höger, vänster, höger, vänster. Så jag är glad att jag gick den vägen. Hade jag gått från lilla Tillbergbadet dit, då hade jag blivit paranoid. Alltså, det var en skön, skön, ja, att det blev ett mindre bad. Jag, jag trodde vi skulle fortsätta vidare på snacket så. Ja, ja men vi, vi har ju egentligen Vi, vi har ju några liksom punkter som vi har Som vi har skrivit ner men vi kan ju alltid liksom snacka runt det så att säga Ja för annars blir det Annars blir det en otroligt Det blir en otroligt kort avsnitt om vi bara ska rabbla frågorna ja, på en ja, gång Ja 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 precis precis Nej, men, äh, Vi måste ju hitta någonting att liksom äh, En rolig in på. Fun Fact mm. På äh, Romerska hette ju det spat som fanns på bad. Och det finns ju inte längre va? De la ju ner det badhuset så därmed la de ner även spadelen. Men där hade de ju den här klassiska väldigt gamla traditionella eh, romerska ja vet inte exakt var, vad som var så klassiskt men fanns en liten kallbassäng där man kunde bada och det man erbjöd där var ju bastu såklart men då hade de delat upp det i kvinnodagar och rena mansdagar. Att yeah. Det var bara kvinnor som fick besöka vissa dagar och mm. bara män som fick eh, vissa dagar. Och jag fick ju bara jobba när det var män. Men under utbildningen så var jag ju van att enbart jobba på kvinnor för i min utbildning så var det 25 kvinnor och 5 män. Mm. Så det var, det var en ganska rolig kontrast när man fick börja jobba där. Men... Eh, Sagt, det kunde röra sig om två dagar i veckan som man endast jobbade med massage. Mm. Och resten var på övriga badet. Så, att säga. så Det var ju inte riktigt vad jag hade kanske tänkt när jag ville utbilda mig. Mm. Jag hade nog ingen riktig klar bild över det heller, vad, vad det var exakt. Men sen tio år senare när jag hamnade här, då har massage bilden vuxit fram. När de kommer med förslaget ska vi inte öppna ett, en massagestudio mm. med tanke på din kompetens eller erfarenhet. Mm. Så jag hann inte var här många månader så började det projektet och numera driver jag tillsammans med Tillbäga TGS Massage och Friskvård. Och tyvärr nu under rådande pandemi så har det ju inte blivit massage på flera månader men jag är hoppfull och att till hösten hoppas ja. att vi kan återse våra kära kunder. Ja, man har ju fått höra en del om dina, om dina magiska händer som har fixat allt från konstiga nackar till allt vad tusan. Så. Ja, men det, det känns ju kul att någonting faktiskt, någonting som man har lärt sig, liksom att det funkar. Mm. Det är inte bara att man har läst tom, eller flera sidor och inte förstått texten, utan just den här praktiska delen i utbildningen. Man har fått känna på olika kroppar, olika ryggar. Det har varit väldigt nyttigt och det var en fantastiskt rolig tid måste jag säga. Att få träffa likasinnade som liksom brann för samma sak och lära sig. Ja, för vad, var det, för vad är det med massage som just tilltalar? Det, det känns ju som någonting som inte de flesta hade tänkt på i första läget liksom Nej, som jag sa, när jag var 12-13 och gick på högstadiet så det började, ja, det var väl mamma säkert som hade mycket ont i huvudet och var stel Så började man klämma, man kände på något sätt Jag vet inte om ni har känt så någon gång kring Ja, ni är ju grymt duktiga på sånt här som vi sitter och ni rattar poddar liksom. Ja, men, eh, men för mig var det väldigt, det kom som en uppenbarelse, alltså, man kände att jag kan nog bli bra på det här. Mm. Och just att jag visste redan då att det här ville jag syssla med. Det, det är ganska häftigt när jag tänker tillbaka att i halva mitt liv har jag vetat att jag ville göra det. Mm. Och nu har jag uppnått den drömmen så att säga. Men och det är häftigt också, jag tänkte på att, för när du tog jobbet här först, ja. då var du ju som badvakt. Ja absolut. Och sen blev det här med massagen, och det känns som att pusselbitarna fullt på plats. Ja, och man kan ju tycka att det går en utbildning som man bekostar, och sen i slutändan blir man parkeringsvakt en liten sväng. Mm. Men jag tror det var, som jag sa, det blev ju inte alls riktigt, alltså min plan, den överensstämde ju inte med arbetsbeskrivningen på romerska. Okay. Och då kanske det var skönt att få ett avbrott mm. och göra något helt annat och bara öka på trädgrenen med erfarenhet för att sen komma på att nu, ja men, nu brinner jag för det igen. Ja men för det blir ju, ja men precis som du sa, det tänds, det tänds en liten eld när man blir, när man är borta från någonting som man tycker om och sen så Känner man bara jag saknar det här, jag saknar det här, jag vill tillbaka dit ja, Jag hann inte ens känna så utan i, det gick ganska fort när, när jag fick reda på att de sökte en badvakt där och jag sökte och då liksom då var det ju inte konstigt att börja ställa sig in på att jobba på bad igen men tanken på massage den fanns ju inte då utan mm. det var ju verkligen någonting som kom som en en bonus, men, men jag, jag tänker att det, allt har en mening. Ja men så är det ju. Och sen är ju du, alltså du är ju lite en liten handyman. För att eh, när jag började här, eh, jag började lite innan dig Linus, då var det ju det rummet som nu är massage, det var ju bara ett förråd. Ja. Sen har ju du fixat i ordning och byggt ihop, eller vad ska man säga, du har, du har ju jag fick äran att Du har renoverat. Gå loss Ja, du har gått loss och sen är det ju ett jättefint rum nu. Ja, det är kul att titta tillbaka på hur det såg ut. Ja. Men fantastiskt hedrande och roligt att de trodde på min idé och att jag helt enkelt har i princip fått starta en egen firma fast åt tillbära mm. service. Det är otroligt tacksam och väldigt roligt uppdrag. För, för de som inte har fått massage ja. av Linus, yes. vart ligger det här massagerummet? Det är ju om man har besökt badet. Eller massagerum, massagestudio eller vad säger man? Ja, ja. vi kan kalla det studio. Vi säger studio, mm. ja. Eftersom vi har ett väntrum så kan vi kalla det studio. Eh, har man besökt badet så vet man kanske att det är tre dörrar bakom där badvakterna sitter och bevakar. Där inne, mm. där är studion. Där vi Och, och eh, som sagt, jag hoppas verkligen snart att eh, alla som vill kan våga komma och besöka oss. Ja absolut. Om man nu går hemma då och har lite så här ont mm. och känner så här det är dags, jag behöver massage. Hur, hur, hur bokar man tid? Eh, det finns ju flera sätt. Mm. Man kan både mejla eller ringa, SMS går bra också. Och sen har vi inget tidsbokningssystem så utan enklaste sättet är skulle jag säga att mejla eller smsa och fråga om datum. Men på bland annat Instagram kan man följa oss. Eh, där lägger jag ut öppettider eller viktig info. Mm. Eh, till exempel nu gällande rådande pandemi, Liksom vad, vad som gäller. Men eh, här och nu kan jag säga att eh, vi kommer inte ha öppet fram till sommaren utan vi siktar på att öppna till hösten när skolan drar igång. Ja. Och, och om man nu är utan att åldersdiskriminera nu, men om man är lite äldre och kanske inte har Instagram ja. och, och kanske inte har lite så här koll på hur man skickar iväg ett mail, kan man komma in hit personligen också och prata med dig och boka en tid? Det går alldeles utmärkt. Man ja. är mer än välkommen. Ja, okej. Okay. Sen måste jag också passa på att nämna och ge en liten shout-out till Mr Anders Flodström. Finns ju också all information på Tillbergas nya fina hemsida också. Ja, den extremt fina hemsidan som Anders har jobbat stenhårt på. Jag tror all info ska finnas där va? Apropå hemsida, för att läsa mer om om man vill ta del av vilka nummer och sånt, då går man in på Tillbergabadets flik och så kan man hitta infon gällande massagen där. Okej. Okay. Yes, och vi pratar en massa gott nu om badhuset och massagen och hit och dit Ja men du frågar om en rolig anekdot och det, det hade jag ju nästan behövt fundera på, men det, ja, det finns ju, finns ju mycket, jag kanske kan komma på någon senare Det kanske under. blir ett återbesök Jag har en sak, jag måste fråga dig ja. om, i ett, i ett öppet forum av någon konstig anledning så vill ja. jag verkligen fråga om det här Ja. Vi har pratat om hur bra badet har varit ja. hit och dit nu i några minuter här. Är det sant att din egna mormor gav fyra av fem stjärnor till badet på Google Reviews? Ja, det måste vara så. <laughs> för, det du, för det du sa till mig, jag, ty jag, ty jag tyckte det var så klockrent. Det är fyra av fem. Ja, och hennes, det var väl när man googlade på badet så kom det upp recensioner så är det ju bevisligen någon då som har besökt mig och tycker att massagen var bra för kommentaren var bra massage. Mm. Men jag har aldrig haft någon annan med det namnet än min egen <laughs> mor Så fyra av fem fick jag för den massagen. <laughs> <laughs> Inte så här, det, det, det. Det är mitt barnbarn, barn. fem av fem. Nej, ja, det är nej. fyra av fem. Nej men det, tycker hon det? Ja men det, hon tycker jag det är, jag är, är ärligt. Det är ärligt. Ja, Rakt fram. Jag ska inte fiska. <laughs> <laughs> ja. Linus, vad enligt dig är det bästa med Tillberga? Eh, oj, jag tror Tillberga är ganska unikt. På så sätt att det är väldigt många som har vuxit upp i Tillberga, har jag förstått som blir vuxna, flyttar härifrån men sen väljer att flytta tillbaka och de har ofta sina föräldrar och farföräldrar eller morföräldrar kvar på bygden alltså mm. det, det känns så familjärt och när jag flyttade hit så det första jag reagerade på var när man var ute och gick en promenad med barnhagnen eller själv var att alla var så trevliga och hejade Ett, en väldigt simpel grej som mm. gör Tillberga trevligt. Alltså, hej! Mm. Det kunde vara en ungdom, det kunde vara en äldre, e, spelar ingen roll, eller kanske till och med någon som inte bor i Tillberga, men alla liksom, det blev ett trevligt möte med varenda mm. människa man träffade. Jag växte upp på Gryta e, från att jag var sex år, bodde väl där till jag flyttade hemifrån, men ju äldre man blev där, då kände man sig nästan så man någon eller flera på håll, och vart man ju nästan orolig om man skulle bli påhoppad. Ja men, så har jag aldrig känt i Tillberg. Och, familjärt och tryggt? Familjärt och tryggt och ja, bra summerat måste jag säga. Ja. Inte, för, inte att, heller för stort. Nej men det säga. tycker jag vi pratar lite med några ungdomar och eh, även några barn här på klubben. Alla säger ju samma sak. Att det är, så, ja, men det är lugnt, det är tryggt och mysigt. Och det är genomgående. Mm. Jag tror också att de flesta trivs. Ja. Sen kommer det ju lite folk, så här, nytt. lite nytt, vad ska man säga? Utifrån? Eller? Ja, men precis. Att det, kommer, det tillkommer lite folk som inte har någon anknytning till Tillberga. Men som du säger, det är väl det som gör att det känns så här Ja men många som har bott här och pluggat, de kommer ju tillbaks. Mm. Så att de återkommer. Ja och som sagt, känner inte dem sen tidigare. Men det är väl fint. Ja. Att de faktiskt väljer att bosätta sig. Där det en gång började. Precis. Det får på något sätt tillbergas historia. Och leva kvar. Generation mm. till generation till generation. En klassisk, en klassisk bruksort story Ja men verkligen skulle, skulle man väl kunna beskriva det Det som fattas här ja. det är en liten mataffär och en paddelhall skulle mm. jag säga, när det är fullbordat Apropå bad också, för det är också några eh, kids på klubben sagt Vi frågade också den, eller ställde frågan så här, men vad saknas i Tillberga? Äventyrsbad <laughs> mm. Äventyrsbad? Ja Äventyrsbad. men Äventyrsbad, ja och affär <laughs> ja. Mm. Äventyrsbad Linus ja. äventyrsbad <laughs> Vi ska rebranda hela, hela byggnaden bara Linus äventyrsbad mm, mm. Jag tror Roland, min kollega, han har nog närmre chans att få badet uppkallat efter sig Rolands. Ja, Roland, Roland. Rolands. Är det ett äventyrsbad då eller? <laughs> <laughs> Rolands. är det Roland som personalen eller Roland som dansbandet? Who knows? Det är spännande tanke han kanske har dolda dansbandstalanger. <laughs> ja, Roland är ju så nära, det är väl så nära ikonstatus man kan komma i Tillberg. Jag tror jag. Ja alltså, han är ju uppe och snuddar på staty. Ja ja, det, det är, det, utanför var det 17 badet, år, eller utanför vad år Utanför badet, den ska vara i rent guld. <laughs> ja, har vi koll på många år? Roland har varit här. Jag har för mig att det är typ någon så här 17 eller vad nej, är det är. Nej, ja, nej, det nej. är 25, 27... 90, är det, det är jag. 94, 94 tror jag. Har jag. Ja, alltså, uh. Han kom ju strax efter öppningen. Vill vill minnas att han har nämnt 25 eller ja. 27. Mm. Wow. Ja, då, då, är det, då är det verkligen. Ja, då det, är det ska jag slå. <laughs> <laughs> ja, Du har sådana planer alltså. Ja, men jag trivs så bra. Så liksom, Det här jobbet är så... Härligt för att det är så mångsidigt. Jag är en allt i allo. Tillbergas allt i allo kanske man kan kalla mig. Ja, ja men en handyman som gör det mesta. Ja, handyman vet jag inte. Men, men det är som sagt, man kan fördelen med att vara anställd åt Tillbergas Det är att man kan verkligen hjälpa till på så många sätt. Mm. Om man bara vill det. Jag fastnar lite på nästa statyfrågan nu ja. Men, men <laughs> vad vi, Om du, var vill du ha din staty? Var ska den stå någonstans i Tillberga? Om du får en staty Linus oh, Det är en jättebra yeah. fråga Oj Varför skulle jag få en? Ja men det efter första, lång och trogen tjänst ja, ja men om du ska stanna längre än rålande planen då, mm. då måste det ju vara statyvarning på dig också ja. ja Hade det inte varit fränt med en stor staty på badhustaket? Så, Helt sjukt, så, jag precis tänkte som precis likadant. Så man ser en kilometer från, när du kommer från hökåsen till exempel, då ser <laughs> du någonting stort. Det ska bli som Katnäs-tornet, det ska bara synas. På väg till Sura, där du ja. bor, då har vi ju ja. Simon, där har vi ju ja. Och då tänker ja, jag så här att staty, ja, ja, ja. Linus-staty, det blir liksom lillhärdad det blir Tillbergas motsvarighet ja, ja, precis Och den ska gärna blinka så den fyr, eller. I rubin, <laughs> i rubin liksom ja. ja, nej men jag ser i taket då, på bad och sporta. Ja Och om man ska vara här i över 25 år, då är det Då är man förtjänt de en staty på taket mm. Det tycker jag väl ja, han, han förtjänar en utanför i alla fall tycker jag mm, En fontän I en rabatt kanske Ja men, men du ska ha snäppet större, är det det som är tanken? Ja, men jag är här längre än han, sett till antal år, då ska jag upp på taket. <laughs> I guld! Ja. ja, jag kan nöja mig med silver. Ooh ödmjukt! Ja. Jag var det... ju här som nummer två. Ja, hej! Det... Som sagt, staty är väl definitivt aktuell för dig någon gång i framtiden? för alltså, Jag tror att jag talar för både mig och Johan när det är liksom att komma hit till jobbet med Linus som bara skiner som en sol varenda dag, det har alltid någonting kul att säga, alltid någonting positivt att göra. Det finns väl med all anledning till varför du skulle kunna trivas bra här och få alla andra att trivas bra här också. Ja, det var snälla ord. Jag har ju tur och hamnat på en fantastisk arbetsplats med fantastiska kollegor som gör att man vill gå till jobbet. Mm. Dito. Vad heter det? Ja, Dito, sa jag. Dito. Det är typ såhär, samma jag känner, jag känner likadant. Låter ja. som en maffiaboss. Ja men det är taget från den, gamla filmen. <laughs> Dito. den gamla filmen, Ghost. Någon som har sett den? Nej, faktiskt nej. inte. Nej. Ja då säger ju Demi Moore. Men jag känner till uttrycket ja, Dito. Ja, det så I love you, ja. Dito. Dito. Ja. Nu blev det lite off topic här. Ja men det är inget fel med sidospår, det är... jag kan tycka att sånt är nice ibland. Ja. Men jag har egentligen bara typ två frågor kvar till dig Linus, en mm. utav dem mindre seriös än den andra. Är du, är du redo för någonting lite halvt oseriöst? Ja, <laughs> alltid. <laughs> jag, har, jag har någon sån här från min tid när jag, hade, på, när jag hade podcast tidigare. Jag vet inte varför jag hade sånt behov av att ställa den här frågan och vi får katta ut det om du inte vill ha med det här. Nej, nej, nej. Låt mig gissa, pest eller kul cool Nej, nej nej nej. nej. <laughs> Fast den kanske jag kör på någon annan intervju bara för det. <här> nej men jag hade, no, jag, hade bara någon, jag hade bara en sån grej för att ställa den här frågan för jag har typ alltid älskat att få den här frågan själv. Mm. Men om du, fick, om du fick ha Fyra personer vid ett bord, levande eller döda över på middag? Vilka fyra hade du valt? Oj <laughs> alltså, Någon djurgårdslegend måste du ha med Fyra människor Alltså Ska det vara människor som man bara kan fantisera om? Fantisera om eller ja. du kan picka frugan inte var, Du behöver inte för. vara någon jag... Kan vara en idol eller någon Ja, spelar ingen roll. Fyra Förebilder? Ja men alltså jag älskar ju min familj så otroligt mycket eh, Mina barn och min fru eh, Och jag skulle ta dem Men Så de tre och Challe Berglund? Peter Forsberg är ju min stora idol Bra i val Sett till hela livet Men Hade jag kunnat valt bland döda också så hade jag faktiskt valt min pappa Så <laughs> Oh, oh. Så, det, det där så, är... så jag hade, han, het, han hette Peter, eh, men jag hade valt honom före Peter Forsberg. Eh, om jag hade fått den möjligheten. Men levande människor, Peter Forsberg och min familj. Vi hade nog kunnat ha en trevlig stund, det tror jag. Det där det är det där, det typ nog det finaste svar jag fått på ja, den där frågan. Det hade jag fått möjlighet att få en middag till, Men då, det hade jag inte tackat nej till. Alla andra jag har ställt den här frågan till, det är så här typ Elvis Presley eller whatever. Det där, det där är ett riktigt fint svarat. Ja, jag är väldigt kär i min familj, så det var inte svårt att ta de tre. Mm. Min dotter och min son och min fru. Men eh, som sagt, Forsberg har alltid varit en dröm. Jag åkte mm. till och med på ett hockeyläger för att jag, i tron om att få träffa honom i Övik där han är född och uppvuxen och spelat för Modo, Får reda på att han är där den veckan, men han väljer att åka och skjuta lite fotbollsstraffar för fotbollslag, jag kommer inte ihåg aj, vad aj, de hette. Aj, aj, aj. Så han kom faktiskt inte och besökte Modos sommarhockeyskola. Så, du har Så inte... det, var en, det, var, det var tungt att ja, inte få träffa honom. Det. Så du har inte träffat honom? Aldrig. Nej. Men jag samlar på hans hockeytröjor. Ja. Tror du att du kommer då träffa Foppa någon gång? Nej. Får ju skicka ett DM på, Sannolikheten. på Instagram? Sannolikheten, jag är sällan utanför Tillberga. Ja. <laughs> att, att han skulle hitta hit och att vi skulle springa på varandra. Jag han bara, att... aj jag behöver massage. Eh, tillberga, Linus <laughs> han skulle jag behöva... Jag tror ja. det är liksom troligen att jag måste åka till Denver för att ha en chans att springa på honom där möjligtvis. Att han är där för någon uppvisningsmatch eller mm. något liknande. Nej, hey, Han behöver ju hjälp med foten. Det Varför sant. inte ringa Linus? Det är sant. Mm. Hur många tröjor har du? Utav honom? Jag har bara två. Men tank tanken är att jag ska samla få ihop till alla tröjor som han har haft. Utom Modo. Det är som Jag tänker mm. inte ha en Modo-tröja. Men alla hans NHL-klubbar. Ja. Yeah. För i sådana fall, bygg en tillräckligt stor tröjsamling. Det är Emma, honom på Instagram. Så kanske mm. han en, gör en PR-stunt och en kommer liten ner. En signatur på dem hade mm. ju varit guld på tillvaron. Men man ska aldrig säga aldrig. Ja, nej, absolut inte. Men eh, kul fråga. Jag, kan ju, jag vet inte, jag måste ju fråga varför är, är det bara jag? Eller var, varför är det kul att få reda på just pest eller kolera frågor? Eh, ja du, bra ja. fråga. Men det, jag vet inte, det där har jag bara fått för mig att det blir något som, som man får med sig som, ända sedan barnsben. Typ att man bara måste se att okej, okay, du tänker så här. Varför tänker du så här? Eller så är det bara kul att typ jag vet inte, folk kanske tycker det är kul att döma. Det, det var döma. liksom det första jag tänkte när du ställde frågan, eller när du började formulera att du skulle göra något lite annorlunda. Jag tänkte, ja nu kommer något, något sånt där kul. Men det är väl att man ska vara snabb i ja ja kanske. Ja. Nej, men också, jag vet inte hur länge vi börjar röra upp oss när det kommer till tid och sånt där. Vi har ju mycket tid som helst egentligen. Men, ja, jag med. Ja, för det finns ju en fråga till egentligen som jag hade. Sen skulle vi bara kunna diskutera om whatever ja, egentligen. Ja. Kör sista frågan. Och det var ju någonting som jag tror vi nästan kommer ställa det här till varenda en som vi har en intervju med. Men det är ju då, om du fick förändra något med badet, mm. hur ser drömscenariot ut för det här stället i framtiden? Det var den seriösa frågan. Ja, visioner mm. finns verkligen. Alltså, ett badhus går att utveckla på väldigt många sätt. Eh, men eh, märkt, man har ju märkt, sen vi fick hit en liten eh, sån här till exempel, hur en sån liten detalj kan göra att barn skiner upp på ett helt annat sätt. Alltså det lilla har gjort att det har hänt någonting stort mm. innanför badhusets väggar. Eh, och som sagt med små enkla medel kan man göra mycket. Eh, men jag tänker liksom att man kan ha en återkommande grej en gång om året där man fokuserar på barn. Alltså barnens dag eller alltså. Det är mycket som cirkulerar i huvudet Speciellt i dessa tider när man inte har full bassäng mm. Då kan man sitta och tänka på annat mm. Men eh, Ja Är som, det äventyrsbad som, sagt, som för, ligger i tanken för eller? För, för det första får man ju verkligen hoppas att det här snart är över Absolut det, det är tråkigt när man måste avvisa folk för att det är fullt eh, Beklagar verkligen om det är någon som lyssnar och har blivit avvisad eh, Men Vi har just nu det är åtta vi tar in i nu läget. Och det är ju baserat på polens storlek Sett till hur många kvadratmeter en person ska ha runt sig Och hålla avstånd till nästa person och sådär eh, Det har varit <laughs> väldigt speciellt att jobba under de här omständigheterna mm. Väldigt lugnt på samma gång som det blir ju inte lika vad säger man, farorna mm. hoppar sig inte mm. på samma sätt eh, men det är ju fortfarande viktigt att underhålla badet det får man ju inte glömma att städningen har ju aldrig varit viktigare än nu egentligen på Sånt. så sätt sant eh, badet är nytt och det ska jag försöka bevara vi kanske ska en tillägga det också apropå det här med badet och när du sa att är nytt. det har ju genomgått en renovering ha. också. För de som inte vet. Vad är det som är gjort? Badet firade väl 50 år för något, för inte alls länge sedan. Och i den gamla så att säga, byggnaden så var, innehöll det ju massa asbest. Mm. Så det var mm. väl största anledningen att de revde och byggde nytt för att Rensade, rensade på dåligt material helt mm. enkelt. Men ja, haft några besökare som har vuxit upp i Tillberga eh, som besöker badet för första gången på kanske 20-25 år. Mm. Eh, som det är ändå kul att höra att de ser skillnad. Mm. Omklädningsrummen och det är ju inte renoverat utan det är ju bara ytskiktet i simhallen som är nytt. Mm. Och färgerna i sig gör kanske att man inte får så här wow-upplevelse. Men nog sjutton är det stor skillnad. Mm. Det, men eh, nya badhus kräver ett helt annat sätt att tänka när det gäller eh, ja, vård av ytor och golv. Mm. Är det någonting som skiljer det här badet mot Löga? Ja den största. Alltså, nu jag, är så, jag, jag, den Det, det kanske. största som jag kommer på ja. på en gång, det är ju att det är jag och en till som bevakar det här badet. Det är vi i princip som driver badet. Eh, där var man ju bara en i mängden. Ja. Men det som jag gillar att vara här, det är att det är familjärt och det är, ibland känns det som mitt andra hem. Inte bara att jag har flera skåp. Ja. Som är <laughs> Utan, nej men, till skillnad från på de andra baden hade man knappt ett skåp. Ja. Och sen, det är lite varmare vatten va? Ja eh, badet ska ha varmaste temperaturen i Västerås vad jag har förstått. För det har man ju många säger som inte har varit här ja, eller som nej. kommer första gången och bara åh oh, men gud det var så varmt i vattnet. Vattengympagrupper händer ju att vi får tillfrågningar om det ska finnas vattenjumpa eller om de får komma hit och hålla i det själva. Mm. Och då går det ju jättebra att hyra badet för privatpersoner eller privata grupper. All den infon kan man ju också hitta på vår hemsida. Jag tänkte ju säga det, all info om priser och ja. sånt finns ju på hemsidan. Ja. Men 32 grader ska det vara och nu har ju en av de här rehabiliteringsbaden vad jag förstått Eriksberg tror jag det heter, de har ju lagt ner det nu så det är väldigt många där ute som går, går mista om möjligheten att rehabilitera sig i en varm bassäng. Ja. Så då är man ju alltid välkommen hit. Men som sagt under pandemitiderna så är det ju begränsat när vi har öppet i alla fall. Ja. Men man kan hyra badet, det går bra. Ja. Det är någonting som jag aldrig har hört talas om att man kan göra, att man kan hyra ett badhus. Nej, det tror jag också är faktiskt unikt. Just att jag vet att på Lövgärängen då kunde man boka Då var det en personal som på något sätt Om de bokade ett kalas med något pirattema mm. Då var det en anställd som fick ansvara för barnen och barnkalaset och klä ut sig mm -hmm. Men de hade ju inte liksom anspråk på hela badhuset Men det har man ju verkligen här Du kan välja exakt hur många du vill vara ja. Och det är populärt att hyra kring jul och nyår jag tror speciellt i år var det extra speciellt eftersom släkt, stora släkt släktsamlingar inte kunde ses i hemmen. Men här inne i badhuset så var det betydligt säkrare och man kunde hålla betydligt bättre avstånd. Så vi kunde se en stor förbättring på uthyrningar just kring jul. Mm. Och som du sa, lite unikt det där med att man kan hyra ett ja. helt badhus. Ja, ja men det verkar ju ha funkat i väldigt många år. Sättet man hyr på och uppskattat. Men det man, det man ska ha i åtanke är att vill man ha ett kalas som är sammanlagt två timmar då ska man inte hyra badet i två timmar. Eh, man betalar för den tiden man är i vattnet. Eh, och så kan man säga att tillbaka bjuder på en timme. Så man får sitta efteråt och fika. Mm. För det, det är väl det enda jag kan komma på som kan bli ett missförstånd när man bokar. Eller via hemsidan eh, försöker boka själv. Att, vill man att kalaset ska vara två timmar, ja, då bokar man det. Men man ska i så fall boka en timme. Ja. Det blir vänligare för plånboken. Ja, ska vi ta, men vad kostar en, en timme då? Om man är medlem så är det lite billigare. Mm. Men ordinarie pris är 800 kronor och mm. 750 för TGS-medlemmar. Ja, jag tänkte säga, hur blir man medlem i TGS? Eller? Det kan man bli, det finns en länk på hemsidan. Där man kan. mycket reklam för den där hemsidan. Mm. Ja, men men den, den ska ha mycket den reklam. Den är väldigt bra, som ni sa inledningsvis. Anders har gjort ett jättebra jobb. Men det är lätt att hitta. Mm. Men under Tillbörjabadets flik, så eller via hemsidan såklart kan man, jag tror fliken kan heta medlemmar eller något liknande. Mm. Och trycker man där så kommer man till en länk och så kan man hemifrån skriva ut blanketten. Smidigt. Och så läser man det därifrån. Så enkelt. Ja, det är väldigt, väldigt smidigt det där. Men får jag ställa en eh, fråga till er? Uh -oh. uh -oh. oh, ja, jo, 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 jo kör på, självklart. Man <laughs> träffar er dagligen liksom, och liksom, när ni berättade att, det var inte så länge sedan ni droppade idén, eller att ni skulle starta den här podden. <coughs> nej, det är ju rätt så ny idé ja, faktiskt. Ja, vad kan det ha varit? En månad, eller och en halv månad tillbaka sen ja. kanske, ja. lite drygt. Nej, det har gått väldigt fort, men jag måste säga att eh, jag blev väldigt glad när jag hörde det, för det kändes Liksom man brukar säga om saker att det kan vara en uppgradering 2.0. Mm. men jag, jag tycker verkligen att ni förtjänar fan 3.0 för initiativet. Ja, men tack så mycket. Och tack det, så mycket. Det här är ju verkligen ett komplement till tv-tillberg också. Mm. För de som kanske vill lyssna på något när de är ute och går med hunden eller någonting. Det är det vi hoppas på. Ja. Och vi, vi... Just att vi har döpt podden till Tillberga podden att först och främst rikta oss till alla som bor i Tillberga och hoppas på att så många som möjligt lyssnar på podden. Ja, och det blir väl också podcast är ju ett sånt fenomen som har tagit världen med storm lite grann. Alla ska ju ha en podcast nu för tiden. Mm. Varenda kändis ska ha en podcast av någon anledning, inte för att slänga folk under bussen självklart. Men just med en sån här podcast som antagligen förhoppningsvis kommer att bli en väldigt familjär grej. Mm. Och någonting som, ja men de som kommer att lyssna på det här kommer antagligen att möta dig någon gång. Till exempel kommer möta oss någon gång. Mm. Så då blir det ju väldigt, vi hoppas ju att det kan bli... men att det ska stärka så här vi-känslan i, eh, i Tillberga, att folk får Precis som, som du sa, att ma man ser varandra och folk träffar dig Linus, de ser oss på klubben och gården, och men man får det här samtalet och lär känna varandra. Mm. Eh, det är som det en det är kändis som... på tv, när man ser den, har lyssnat på en podd med den, då ja. helt plötsligt känns det som att man känner den personen. Precis. Ja. Och den här idén blev ju också så här, du sa det nu, nu under pandemin, och så, man har haft, eh, det har varit lite lugnare och man har fått mer tid då, så här, att tänka lite på vad man kan utveckla i verksamheten. Så för oss var det också så här förlängningen av Tillberga TV. Så bara, men podd, ja. Och det, tanken är ju också, förutom den här Tillberga podden, det är att vi har ju utrustningen för ungdomarna också på fritidsgården och klubben. Att man kan göra sin egen podd också. Mm. Ja, och... det, det möjliggör ju för, för ungdomar att komma och spela in sin egna podd med. Ja, och... Jag kan inte komma på något kanske mer fantastiskt sätt för ungdomar att få in foten på det här ämnet. Alltså, ja. Ja, det, de kanske, det... alltså ett sätt att umgås är det ju verkligen. Ja. Jättetrevligt att sitta här med er och, ja. och med toppkvalitetsutrustning också. Ska vi ge en big up igen då till Anders? Ja men han kan aldrig få tillräckligt mycket big ups. Ja. Alltså, den, ja, det... den mannen är fantastisk, älskar honom. Vi har superbra utrustning här mixer och mik och eh, data så att eh, det går inte att få det så mycket bättre egentligen. Nej. Så även om ni kids som lyssnar oavsett om det är klubbkids eller Gorge kids, kom hit och spela in en podd. Och även jag har suttit och pratat gott om Tillberga Ganska Service men Tillberga Samsyn måste jag också säga som boende otroligt stort att ni gör det ni gör för allt och alla kring Tillberga. Det där kändes som ett superfint avslut på Ja men lite ja, grann så faktiskt jag, jag, jag hade ju tre Du pratade ju om att vi skulle gå in lite på hockeyn Det hade varit kul om jag hade bara fått slänga ut tre grejer som ni hade fått gissa på bara Ja men kör, kör, då. Kör, kör, kör Jag spelade mellan, jag var sex år till 22 kanske Right eh, Och det första jag skulle vilja hur många säsonger tror ni att jag fick som var utan skador eller sjukdom? Oh. Alltså en hel säsong. Hur många sådana tror ni att jag gjorde under de åren? 60-22? Med tanke på att du än ställer den frågan så blir det ju så, här. Hmm. Undrar om det är vad man tror att det är, eller är det en ja, liten upp. curveball där? Börjar gissa du då, jag tror jag har en Alltså vilka åldrar var det nu igen? Vilket åldersspann? Jag spelade väl aktivt i 16 år tror jag. Så 16 hur, hur många hela säsonger hade jag? Utan skador och... Jag ja, vi... tror... Ja, kör du först. Ja, jag, vill ju säga jag vill ju säga fler. Men bara för att just den här specifika frågan kom upp så blev jag så här, typ sju. Hela säsonger? Ja. ja. Något sånt. Och Johan då? Jag tror att du hade otur. och. Var skadad varje säsong? Under 16 år? Uh -huh. Ja Simon är lite inne på rätt De här första riktiga pojkåren var ganska förskonad men okay. när man blev äldre så uppåt, fort man började U13, typ. U12, U14 och sen BJ och AJ då var det inte många säsonger som blev hela alltså Okej okay. Jag tänkte så här att anledningen till att du inte spelade i NHL, det var för att du, var så, du hade så otur med skadorna hela tiden. Så jag bara, hade det inte varit för de där skadorna, vem vet? Jag hade så oerhört svårt att få upp det där flåset mm. hur <laughs> jag Men nej, eh, skador och sjukdomar eh, gjorde att eh, det som fick mig att lägga av när jag spelade i division 3, det var att när jag varvade utbildningen i Stockholm, massage, med att sitta och spela i Sala, som jag tillhörde då i division 3. Eh, när jag väl var där och tränade fick jag smällar eller skott på mina händer, mm. där handsken inte täckte. Och händerna är ju trots allt mitt instrument numera. Mm. Så jag var ju livrädd att jag skulle få ja, permanent väldigt skada. Så därför slutade min hockeysession vid 22. Det var ett lätt beslut men det var tråkigt. Ja. Men det var... Ja, älskar sporten. Men nästa här ja, 1-0 Simon då. 1-0 Simon. Ja. Oh, ja. oh, håller du på så? Okej. Okay. Ja, ja men sex, sju år kanske är det där det som, som blev okay. bra år. Du sa sju? Ja, ja riktigt bra gissat. Ja, uh. Hur många mål, jag var ute utespelare, hur många mål tror ni jag lyckades göra i en och samma match? Alltså, hur? Ja, Som i flest. en match. Som I flest. Samma match. Jag, jag var på väg att fråga vilken position du Var det back eller forward eller center? Nej, jag pendlade mellan center och forward. Okej. Okay. Jag, jag går till Johan först eftersom att jag gick först senast. <coughs> ja, jag tror du gjorde fyra mål. Ja, fyra säger jag. I en och samma match. Ja. Utan att ha sett mig spela. Johan trodde ju på hela NHL-kontrakt annars. So. Ja, det är <laughs> väldigt roligt för de kallade mig Ferdinand, alltså tjuren Ferdinand i pojkåren. De tyckte jag var så snäll att jag satt där på bänken redo att gå in. Och ja. <laughs> Så var det som att jag fick en stick från bänken genom byxan Och så fick en jävla fart Helt plötsligt förvandlades <laughs> du till Alexander Ovechkin liksom Nu ska vi bara köra <laughs> Inte riktigt, men, men Jag tänker Happy Gilmore det Ja, är... Happy Gilmore Nej, jag var ingen vilde Nej, nej, okej Det var jag inte uh, Bara snabb fråga Golfsvingen, hur är den? Ja, okej okay, tror jag Okej okay. Nej, men du sa fyra, eller hur? fyra, Jag vill ju inte sitta här och ta det här för seriöst så vi kanske slänger ut en chansning och säger två. två. Att du inte ens nådde ett hattrick en gång. Då kan jag tala om att ställningen är 1-1 för fyra mål. Såja! Exakt fyra, fyra okej okay, då. Ja ah, men då blir det en liten... Utslagning nu. Utslagsfråga. Mm. Jag, gjorde, jag gjorde det bara för spänningen, säger <laughs> vi. <laughs> den uh, bästa säsongen sett till antal utvisningsminuter? <laughs> Hur jag man. trodde du skulle säga poäng. Äh, ja, nej. alltså nu, nu får ni ju tolka frågan hur ni vill. Men jag var som sagt ingen, jag spelade inte fult eller nej. hur många utvisningar eller utvisningsminuter, man får ju två minuter ja. Om, ja, för en ja, vi, utvisning. Och nu snackar vi på en säsong. på en säsong. Men kan vi, alltså jag, jag känner att jag har minst koll av er på hockey, hur många matcher är det i en säsong? Oj gud. Det beror på. Så, ja, ja, men med tanke jag på jag att mina inte var så långa på grund av skador <laughs> så, ja, men, eh, om, vi, om vi säger så här är det mer eller mindre 20 matcher? På den, ja, säs det, på den säsongen kanske du tänker på? kanske 20 matcher. Ja, men okay, cirka 20 matcher och... Ni får svara i antal utvisningar eller om ni vill plus, alltså, tänka ut hur många minuter det rör sig om. Mm, ja. Jag personligen blir ju här. man tycker att en ganska snäll match är något så här typ tre, fyra utvisningar per match. Och då tänker jag hur många av dem är du egentligen under en 20 match säsong. Sen kan man ju otur också. Alltså... Ja, jag vet inte hur att det var man, men, ja, men... att man kan få... Otursam mm. eller någonting exakt. sånt Exakt, <laughs> klubban fastnade. Ja precis. Nej, vi, vi skjuter ut ett skott i tomma intet. Eh, kanske... 12, 12, 12? Jag, jag går på lägre, jag säger åtta. Och då kan jag tala om att fyra minuter är rätt. Så vi har en fyra vinnare. Minuter. Har en vinnare. Ja, fyra minuter på en hel säsong! Kan ni förstå, det är inte högt. Sen testade jag innebandy i ett och ett halvt år, vann hela utvisningsligan. <laughs> <laughs> ja men då var det ju tuffaste laget antagligen. Ja, matchstraff och jag började ju spela hockey på innebandyplanen. Okay. <laughs> så jag blev ju... Så man ska Övergången ja, blev jag inte jättelyckad jag tyckte de var så jag mm. ville liksom trycka dit dem lite. Mm. Jag tror att på 13 matcher landade jag på 72 minuter, alltså det ja, då blev gick, du, du gick från Ferdinand till Happy Gilmore Exakt, yeah. jag ja. gick från fyra minuter Hockens Ferdinand, innebandyns Happy Gilmore, yeah. Linus Cool Det var, jag tyckte jag var lite kul att avsluta med ja, det, fyra! Tid, ja det var innan jag blev pappa, sen har man ju fått hjärnan att växa ja. Det var kanske inte så jävla, det som kändes bra då på plan det Känns skulle jag aldrig ha gjort idag. Men fyra minuter, jag tror jag tog mer utvisningsminuter, Porka, pork, pojkar 13. Mm. Ja, det är kontrast kontrast, jag tror året efter då, hade jag fyra, alltså, då kunde jag ju få två, tre utvisningar i en och samma match. Och jag kommer ihåg, om ni bara vill höra en rolig anekdot från en domare, Kör. då försöker jag åka i fatten kille som har pucken, men känner väl inte att jag har riktigt orken. Så min klubba håller den med en hand, försöker liksom komma i kappan Så den är mellan hans klubba och hans skridskor Men den är aldrig på honom Nej. Domaren blåser med motiveringen du tänkte trippa honom <laughs> Vänta, så det Alltså då var det svårt att hålla humöret Nej. i schack alltså. för Så det varit då, ja, jag fick utvisning för att jag tänkte göra något mm. Får domare att göra så? Nej, du ska ju bara.. Jag har ingen koll men det.. Du ska ju, du ska ju bara bli dömd för det brottet du gör. Och ifrågasätta var ju inte rätt läge att göra då, för då hade jag säkert fått lämna matchen. Du det hade var... uppsåt tyckte han, att han såg såhär, du, du var på <laughs> väg och.. Ja. jag det vet, var... jag... Hade du gjort någonting tidigare i matchen som, hade, som befogade ja, detta? Ja, jag hade väl en utvisning redan, tror jag. Men då förtjänade jag det förmodligen Men att man tänker göra någonting, ja. det.. Ja, jag tror inte många blir dömda på det Det känns i, inte så mycket hockey va? Nej. Eller? Nej. Aja, du tänkte, jag såg det i, din, i din blick. <laughs> jag, blir, jag, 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 jag har aldrig hört någonting liknande. Men han kanske var ny i branschen också, domaren. Mm. Vem vet, han kanske var nyexaminerad, ja, hade ja. inte riktigt koll och bara, ja. Sen den sista, vi var med hockeylaget i Tjeckien när vi var sista året i B-juniorer, är man väl 17-18. Och då mötte vi ett tjeckiskt lag i Tjeckien, då man var tjeckisk och den matchen spårar ju fullständigt. Och Linus blev... hade två matchstraff. Ah, jag sitter på bänken när det utbryter ett slagsmål, sen när de får bort alla spelare och alla typ sätter sig och inväntar domars besked, då sitter alla i laget på bänken. Mm. kommer domaren och peka på mig och sen <laughs> göra det här tecknet för matchstraff så jag fick gå och duscha. Mm -hmm. Fast jag inte hade varit på isen. Jag, jag, jag brukar ju vara den som försvarar domare i de absolut flesta fall men det där låter ju väldigt intressant. Det här var ju en resa som det här bussbolaget vi åkte med, de hade ju ett samarbete med den här turneringen så de <laughs> Eh, drev väl in pengar till Tjeckien, alltså turneringen. Eh, vi, de la in en sån protest mot det här så vi slutar med nästa match och de resterande matcherna i turneringen. Då var det tjeckiska ligans domare som dömde oss. <laughs> <laughs> okej, <Okay. laughs> ah, okej. Så viktigt var det att ah, ja. de här busslasterna med svenska hockeylag skulle fortsätta komma. Mm. Ja, du ser. Och det, det är väl ett perfekt sätt att kanske avrunda det här på med lite dumma ja, skandaler jag tyckte det var lite kul faktiskt Men eh, oerhört kul att få vara era första gäst Superkul att du är vår första gäst Linus Och jag hoppas att någon av er vågar komma Ja, Johan, delvis, men mm. att ni vågar besöka massagen Mm. Jag, jag har ju fått höra ut av människor som jag känner att du är den stelaste människan jag känner. Så, <laughs> så jag, må, så jag <laughs> måste ju typ göra det. På vilket sätt? <laughs> jag, jag, jag skulle vilja tro att jag inte är världens tråkigaste människa, men eh, mina axlar är typ helt fruktansvärda. Det finns nog inte en muskel där det inte finns någon knut tror jag. Så vi får lösa det tror jag. Och för alla er som lyssnar nu som har spända axlar och muskler, besök Linus. Han kan knåda. Välkomna i höst. All right. Cool kille, så mycket hjärta, Linus cool. Linus cool, tack så mycket för att du kom. Ja, tack ska ni ha.